Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag tänkte jag köra lite Clash Royale. Och jag ska göra en sak som jag inte säger än. Men det var tag sedan nu. Eller 5 dagar sedan. Och jag tänkte öppna en Legendary Chest. Så det blir en ganska kort video. Men ett roligt innehåll måste jag säga. Kommer det kanske en video sen. Jag ska försöka komma upp i Frozen Peak senare. Som ni ser. Här räcket använder jag. Det är bra. Mycket bra. Och nu ska vi se vad vi får. 1, 2, 3. Ta en screenshot bara. Ja! Vi fick Princess! Jag trodde att jag skulle få den. Eller Electro Wizard skulle jag vilja få. Nej men fan vad nice. Ja då! Dåliga att hon har så lite HP. Men annars är hon skitbra. Det enda kortet som kan ta ut alla torn alldeles själv. Fast det är inte så ofta, men ändå. Det är ju det. Så jävla gött. Men tack för att ni kollade på den här lilla videon. Så syns vi i nästa video, kanske senare.